tack för möjligheten att komma hit och prata och för att ni arrangerar det här seminariet och med den här väldigt intressanta och kanske också utmanande och lite förvirrande rubriken. Är det något nytt på gång eller inte? Och hur ska olika processer och signaler tolkas? Och vem sätter agendan? Och jag representerar ju regeringen och jag vill ju gärna tro att regeringen har någonting att säga till om här och att det är vi som är med och styr och sätter agendan. Och menar att det är så också. Vi är väldigt aktiva, vilket jag ska komma in på här sen, både på den nationella nivån men också i EU och internationellt. För skogen är om möjligt, och de skogliga frågorna är ju om möjligt ännu hetare än vad de har varit. Men jag tänkte börja i att bara påminna om vad som är den här regeringens övergripande mål. Och det handlar ju om att Sverige ska ha lägst arbetslöshet i EU 2020. Och det är ju som vi själva är medvetna om och som många påminner oss om ett väldigt, väldigt tufft mål. Det är ett väldigt utmanande mål. Men för att vi ska kunna nå det här så behövs det fler jobb. Och det behövs en tillväxt och en hållbar utveckling i hela landet. Det här kan inte bara ske och baseras på tillväxt och utveckling i storstadsregionerna. Vi jobbar då med en långsiktig skogsstrategi. Vi kallar det för ett nationellt skogsprogram. Och här har vi en vision. Skogen, det gröna guldet, ska bidra med jobb och hållbar tillväxt i hela landet. Men också till utvecklingen av en bioekonomi, en växande bioekonomi. Och utgångspunkten i det här är ju då de jämställda målen, skogspolitikens jämställda mål. De ligger fast och det är helt tydligt. Och som ni känner till så omfattar ju de här målen, de inbegriper både ekonomisk, social och miljömässiga värden. Vi har ju en rad olika initiativ och processer på gång i regeringen. Det nationella skogsprogrammet ska ju förhoppningsvis synkas med de andra processerna som är igång. Och det som är kanske särskilt relevant att lyfta i det här sammanhanget är ju den satsning som regeringen gör och som vi presenterade och offentliggjorde här i början på juni. De fem samverkansprogrammen som är inriktade på att ta sig an ett antal olika samhällsutmaningar som Sverige som land står för, samhället står för, men som också är globala. Och det här handlar ju om nya sätt att resa, bo, göra affärer, leva, kommunicera på och hur vi ska tillvarata och bevara jordens resurser och våra ekosystem. Det här handlar om samverkan mellan olika aktörer för att vi ska kunna klara de här utmaningarna. Det handlar om samverkan mellan det offentliga, mellan näringslivet och akademin. Det är den här trippelhelix-modellen så att säga som ligger till grund här. Och för att vi ska klara de här utmaningarna så måste vi tänka nytt. Vi måste vara innovativa. Vi måste hitta lösningar som stärker vår konkurrenskraft, som bidrar till en hållbar utveckling och som ytterst då skapar fler jobb. Ett av de här samverkansprogrammen heter cirkulär biobaserad ekonomi. Och här är ju syftet att gemensamt då med de här tre olika intressenterna eller grupperna kraftsamla kring olika innovationsinsatser. Och det handlar ju om att den biobaserade ekonomins andel ska växa och främja cirkulära lösningar. Och här är ju det nationella skogsprogrammet och det arbete som nu är igång sedan ett tag tillbaka en väldigt, väldigt viktig byggsten i det här samverkansprogrammet. Skogsprogrammet har ju varit igång här nu ett tag och bygger ju väldigt stor utsträckning på en omfattande dialogprocess där olika aktörer, olika intressenter och stakeholders är i allra högsta grad delaktiga. Och det som har gjorts hittills är att arbetet har varit organiserat i fyra arbetsgrupper som har letts av representanter från olika delar av skogen och skogssektorn helt enkelt. Regeringen väntar nu på att få ta emot förslag och skrivningar från de fyra arbetsgrupperna
Och sen kommer vi gå in i en ny fas i det här arbetet som handlar om att regeringen tar till sig det som arbetsgrupperna kommer med, funderar över vad är det som vi kan prioritera, vad ska vi ha för linje och strategi framgent. Och sen är tanken att vi ska försöka få en så bred politisk uppslutning som möjligt kring den här strategin. Och vi kommer göra det i form att vi lägger en skrivelse eller en proposition på riksdagens bord. Dessförinnan så ska ju de här förslagen remitteras också och bli publikt kända, och vi ska också lyssna in vad andra tycker. Vi har också satt till en utredning om vissa frågor i skogsvårdslagstiftningen, och det är Charlotta Riberdahl som ska prata senare här idag som leder det här uppdraget. Och det här handlar om att komma med förslag på förändringar i skogsvårdslagstiftningen som behövs för att säkerställa att lagstiftningen är så tydlig och så effektiv som möjligt när det gäller vissa frågor. Och det handlar framförallt om ansvarsfrågor enligt skogsvårdslagstiftningen. Förutom det här då så jobbar ju Skogsstyrelsen med implementering av de målbilder för miljöhänsyn som man har tagit fram tillsammans med sektorn. Och det pågår också en rad andra olika processer och aktiviteter som jag inte hinner räkna upp här och nu. Men det här är ju så att säga våra nationella initiativ och det vi gör. Men det som driver fram mycket av våra aktiviteter är ju de förändringar som sker i omvärlden och som påverkar oss och som vi behöver förhålla oss till. Och där är ju EU en väldigt viktig politisk arena. Den union som vi är med i och är aktiva i skapar ju mycket de gemensamma ramvillkoren och spelreglerna. Och vi försöker styra mot gemensamma mål för några av de europeiska samhällenas huvudutmaningar. Det här handlar ju, som ni känner till, om att få ner utsläppen, att skydda miljön. Det handlar om att främja handel och allt för att Europa som kontinent ska vara konkurrenskraftigt i den globala konkurrens som vi befinner oss i. Och också att vi ska kunna ta oss an klimatutmaningen och göra det här på ett hållbart sätt. Bioekonomi står ju också på unionens agenda, och det viktiga klimat- och energiramverket för 2030 kommer ju generera flera lagstiftningsinitiativ som också är av relevans för den skogliga politiken. Och ett konkret exempel här är ju en ny politik för hållbar bioenergi. Och den lagstiftning som ska bestämma vad som ska anses vara hållbart eller inte. Och här har vi i Sverige faktiskt ett jättearbete framför oss. Här handlar det om att vi ska säkerställa att vår röst blir hörd. Vi är ju en av de stora skogliga nationerna i den europeiska unionen, och här har vi krokat arm och kommer att jobba och kommer att fortsätta jobba tillsammans, framförallt med våra finska vänner och kollegor, där vi har väldigt liknande intressen och där vi tillsammans kan bli starkare i att göra vår röst hörd. För det är ju en realitet att synen på skogen varierar ju. Den varierar inom Europa, inom EU, och den varierar också på den internationella arenan. Många europeer är ju bekymrade över skogarnas tillstånd, och man uppfattar globala problem med avskogning i tropikerna till exempel, och överför den här problematiken mycket på de europeiska förhållandena. Och här har vi i Sverige vi har ett väldigt, väldigt bra case. Vi har vår egen historia och vårt eget arbete, vårt eget framgångsrika arbete att faktiskt lyfta fram och exemplifiera med, både på EU-nivå men också i internationella sammanhang, som ett väldigt framgångsrikt exempel. När det gäller det globala arbetet och inte minst genomförandet av 2030-agendan och de globala hållbarhetsmålen, så har vi som sagt varit väldigt mycket att bidra med. Vi har vårt eget exempel på hur skogen faktiskt kan bidra till att lyfta människor ur fattigdom och bidra till ett välstånd, och också i dessa tider bidra till att ta sig an klimatutmaningen.
Vi försöker då vara synliga på i olika sammanhang och flytta fram våra positioner, och vi har nu tagit plats i ledningen utav Forest Europe, och där jobbar vi för att gemensamt med de nordiska kollegorna stärka vår röst. Det som jag tror är viktigt att vi påminner oss om, och jag känner att vi lite grann är på väg att tappa det, det är just att minnas och komma ihåg hur skogen faktiskt har byggt, varit med och varit väldigt betydande att bygga det svenska välståndet. Och också naturligtvis föra fram hur skogen i framtiden även kan ha den här rollen i ett internationellt sammanhang. Vi kommer att diskutera idag många olika mål och ambitioner som finns med skogen. Och den grundläggande principen egentligen som finns i skogsarbetet i Sverige, det är ju principen om frihet under ansvar och de två jämställda skogen som handlar om produktion och miljö. Vi har också viktiga mål som handlar om jobb och hållbar tillväxt. Vi har våra miljömål och klimatet och mycket mer. På samma sätt som skydd av miljöhänsyn ska öka, så är också en ökad produktion av skoglig råvara vara viktig i omställningen till det här biobaserade samhället och för att kunna fasa ut den fossila energin. Och vi har väldigt många olika målbilder, och jag vet att Karin kommer här, Belan kommer här snart att prata om det här, och frågan om gapar vi över för mycket, är det här möjligt överhuvudtaget att få ihop det här? Det finns massor med målkonflikter, hur ska vi kunna hantera det här? Vi har satt igång arbete med nationell skogsprogram, och vi jobbar med den här aktiva dialogprocessen. Kommer någon överhuvudtaget att kunna bli nöjd i den här processen, tror jag du kommer komma in på. Och det är klart att det här är svåra frågor, svåra avvägningsfrågor. Och vi har en historik där vi har jobbat med att försöka balansera olika intressen. Och den vägen framåt som regeringen har valt, det är ju att bygga det här på en dialog. Vi måste hitta former för att här och nu kunna involvera alla olika intressenter. Och jag tror inte vi ska göra oss några illusioner om att vi kommer att någon kommer att bli fullständigt nöjd, utan politikens roll är hela tiden att balansera mellan olika intressen, att hantera målkonflikter. Och det är det som det nationella skogsprogrammet och den här dialogprocessen syftar till. Vi kommer lägga en strategi på riksdagens bord i någon form. Och det är viktigt att komma ihåg att när vi gör det så är inte det ett avslut på den här processen, utan det är en plattform för ett fortsatt arbete. För att med den omställningen som sker i världen, i omvärlden, och med de utmaningar vi står inför, så måste vi hela tiden hålla den här dialogen igång. Och vi måste också vara lyhörda mot de förändringar som sker i omvärlden, och också hela tiden kunna ompröva. Och jag tror att vi ska försöka att undvika att på ett allt för hårt sätt ställa de här intressena mot varandra, utan att hela tiden försöka hitta vägar framåt. Jag föreställer mig att vi fortsätter den här dialogen i panelen här senare, så att jag rundar av mitt inledningsanförande här och tackar för ordet.